det låter knackelibang. Ringer det ring, någon vill komma in. Vem kan det vara någon tro? Jag vill ha lugn och ro och tänker inte öppna dörren så försvinn. Det låter knackelibang, ringer det ring, någon vill komma in. Tänk om det är fögderi som kommer på visit. Jag tänker inte öppna dörren så försvinn. Vem som än stör så har jag inget gjort. Äger inte ens ett kontokort. Hör min enkla bön, jag pröjsar skatt på all min lön. Det låter knackelibang, ringer det ring, någon vill komma in. Men om det är någon tjej som vill träffa mig, ja då öppnar jag och bjuder henne in. Tjej som vill träffa mig, ja då öppnar jag.